Nu ser vi flera av spelare som Lotta Schelin, Therese Sjögran, flera stycken som är uppradade där för att hylla såklart Caroline Seger, som Peter Gerhardsson i mångt och mycket kallar oersättlig med sina ledaregenskaper. Ja, men det är hon. Om man får ersätta henne på ett annat sätt, det blir med nya, många spelare. Hon har ju stått för otroligt mycket i omklädningsrummet, ute på plan. Det kan ha kommit in ganska unga, oerfarna spelare som har spelat bredvid henne. Hon har bara lotsat dem in i laget och det har varit lätt att spela med henne. Det har alla spelare som har uttryckt att hon har varit så viktig för deras utveckling och som hon har påverkat både individer och det här landslaget framåt. Och med den här drivkraften hon har. Jag tycker att när hon kom in i landslaget som ung också har det varit med mycket energi och kanske också en annan självförtroende än vad vi var van med då i alla fall. Alltså hon kom in med att hon tydligt sa att hon skulle bli världens bästa och det tycker jag har tillfört landslaget. Ja, det menar det skånska självförtroendet kanske. Mm. Absolut. Och det säger ju så mycket med de här spelarna som slutade för länge sedan. Du också, Hanna, och alla de nya som hon också har spelat med. Hur lång och framgångsrik karriär Caroline Seger verkligen har haft. Och nu står de här alltså uppradade för att hylla. Tacka av. 240 landskamper blev det alltså för Caroline Seger. Ofattbart många egentligen. Sveriges och Europas mesta landslagsspelare. Ja, det är svårt att beskriva. Hon kunde ha haft de kvaliteterna, men det är ju det. Det är en så enormt både intelligent spelare. Mycket också det här karisma, att de får med sig den energi i laget. Nu ska vi följa hennes väg in här när hon ska hyllas och tackas av alltså. Den blågula historien om Caroline Seger är unik. Och precis som för mig började allt med en dröm. En blågul dröm som föddes i lilla Gantofta. En dröm som 15 år senare skulle bli till verklighet. Caroline Segers blågula berättelse är formad av historiska ögonblick och hennes passion till fotbollen. Jag tycker att jag är så bra så att jag ska vara med i A-landslaget. En lagkapten som i 18 år har visat vägen, lett Sverige till medaljer och spelat 240 landskamper. Flest någonsin i Europa. Men hennes berättelse är mer än så. Den handlar om mod och om att stå upp för vad som är rätt. Att år efter år förbättra förutsättningarna för damspelare i Sverige. Så tack Caroline för att du har tagit med oss på din blågula resa. Alla rekord du har slagit, mästerskapsmedaljer du vunnit och ditt outtröttliga driv för svensk fotboll. Tack Caroline för att du har inspirerat mig att våga drömma om att en dag bära lagkaptensbindeln i blågult. Tack Karo!
Kära publik, vänligen reser upp för här har vi henne, Sveriges mästerlandslagsspelare och lagkapten, nummer 17, Caroline Seger! På plats idag för att dela ut blommor och inramad matchtröja är Svenska fotbollförbundets ordförande Fredrik Reinfeldt, generalsekreterare Andrea Möllerberg och Sveriges landslagschef Marika Domanski-Lyfors. Caroline, från dag 1 i landslaget har hon varit vid din sida. Låt oss nu rikta blickarna mot storbildsskärmen för att höra vad just Marika Domanski-Lyfors har att säga till dig. Hej min lilla tjej. Jag är så stolt över att jag fick vara den som fick ta ut dig till landslaget 2005. Och du kom till som en virvelvind kan man säga in i truppen till EM 2005. Och du sa att du skulle avgöra hela VM. Det gjorde du inte. Men du erövrade hela fotbollsvärlden. Och du är en fantastisk person som ser till att övriga spelare får spela sitt spel. Och laget får spela sitt spel genom att vara den fotbollsspelare och strategisk spelare som du verkligen är. Du gör allt för laget och det älskar jag, det vet du. Jag skrev en gång till dig om att du är den som har gjort våra drömmar till verklighet och det tror jag att vi alla tycker och det tycker jag kommer aldrig att glömma dig. Så mycket känslor det är den här dagen. Det är en stor dag där det är så många som vill vara med och hylla dig, Karo.
Här kommer det ytterligare några hälsningar. Vi tittar. Ja du, Caroline Seger. Denna gigant bland giganter. Jag kommer ihåg när vi sågs när vi typ var 15 och du var en härlig, rolig, glädjefylld spelevink. Och hur du har utvecklats under alla dessa år som fotbollsspelare såklart och det du gör på plan. Dina ledaregenskaper som du har haft från början men fått fila på och fått landa i. Seger, congratulations on an incredible career. You've literally changed the game and I've been honored to be a part of your journey. Congratulations for your career. Again, you are incredible. You're such an amazing player. I'm so proud of you. I'm so proud to have been your teammate. Tack Seger för allt du gjort för svensk fotboll, men framförallt för alla fina minnen vi skapat tillsammans och den fina relationen och vänskapen som vi har skapat genom åren. Sen du försvann från landslaget så har det varit lite för mig i mitt ledarskap att jag har tänkt what would Caroline do? Ha med dig här på det sättet och jag har lärt mig otroligt mycket från dig och jag hoppas du förstår vilken otrolig inspiration du är. Jag vill bara tacka dig för allting du har gjort för alla generationer som har vuxit upp och få se dig glänsa på planen. Seger min vän, grattis till en helt enorm landslagskarriär. Och tack för allt du har gjort för vårt landslag och för svensk fotboll. När du var 5 år så kom du hem och sa: mamma, när jag blir stor ska jag spela i landslaget. Och genom hårt arbete och din envishet nådde du ditt mål. Men vi skulle kunna prata hur länge som helst om din fantastiska karriär i fotbollen, både på plan och utanför. Men för oss är du och kommer alltid vara vår helt fantastiska och underbara lilla dotter. Nu börjar ett nytt kapitel i ditt liv som vi kommer att följa med nyfikenhet och glädje. And I wish you all the best for your future, a lot of success because you deserve it. You are a great person and take care and see you soon. Puss och kram och all lycka till i nästa liv, för det tror jag blir ännu bättre. Helt övertygad om att du kommer klara det du tar dig an helt fantastiskt. Så tack för alla dessa år och tack för allt du har gjort för svensk fotboll. Tack och välkommen till andra sidan. Du är bäst. Jag har alltid längtat efter att alla ska bli tysta när jag pratar. Så det var häftigt. Tack så mycket. Tack för 18 fantastiska år tillsammans. Med massa minnen och historia som vi har skapat. Tack för att ni har blivit fler och fler. Och tack för att ni har funnits med i med- och motgångar. Jag kan nog ärligt med handen på hjärtat säga att jag har haft kul varenda dag. Jag har njutit och jag älskar landslaget av hela mitt hjärta. När jag började spela i landslaget, 150 år sedan, så var det inte så här mycket folk. Den här utvecklingen är enorm och det är alla ni som är här idag en bidragande faktor till. Det här landslaget har tagit sig till EM och ni har hjälpt till, verkligen. Jag vill tacka såklart min landslagsfamilj. Jag ser ingen av er just nu för det ljuset som är där uppe. Men jag vet exakt hur ni ser ut. Jag vet exakt hur ni känner för mig, för ni älskar mig så mycket. Sen vill jag tacka min underbara familj, alla som är här idag.
Ni har varit med från dag ett och stöttat och hjälpt mig igenom att faktiskt nå mina drömmar. 240 landskamper blev det. Den som slår det jag vet att du är nära, Kosse, men du ska snart sluta, eller? Alla ledare, tack för allt såklart, och alla som har varit med mig genom min karriär. Det är så många eftersom jag har spelat i massa år. Tack till alla supportrar. Tack till Marika som orkar vara med mig här idag. Det betyder allting, det vet alla som känner mig. Och som jag har sagt tidigare, ta hand om landslaget. Ni är den 12:e spelaren och ni betyder verkligen allting. Och speciellt tack till er, Soft Hooligans. Jag älskar att stå i centrum, det var därför jag blev mittfältare. Men nu ska jag låta er gå hem och njuta av tisdagskvällen. Tack som in i bomben för att ni kom hit ikväll. Inte bara för mig, men för landslaget. Tack så mycket. Kära publik, ge allt ni har nu för Sveriges nummer 17, Caroline Seger! Lyft henne fram genom hennes ärovarv här på Tele2. Och tack för allt du har gjort för Sverige och fotbollen. Också, det är som hon är, våran Caroline Seger. Många fina bilder, många berörande ord. Vad kommer ni ta med er? Ja, men väldigt värdig avtackning. Härligt med att se alla de här profilerna som var. Och satt en guldkant på den här avtackningen. Fina ord för en briljant kapten. Ja, det blev väldigt känslosamt och fint. Och det känns ju viktigt, och som att hon får ett avslut som hon förtjänar med så otroligt mycket, jag ska säga, hyllningar och hur man kan visa uppskattning, kärlek, allt både till hennes fotbollsspelande men allt hon har betytt för svensk fotboll, och att Marika Domanski-Lyfors kan vara här som hon ville. Det blir mycket känslor, men härligt att se att det kunde bli på det här sättet. Ja, hon ville ju verkligen vänta så att Marika Domanski-Lyfors kunde vara med. Och Kosovare Asllani
Och Caroline Seger, ett extra band där förstås. I lagkaptensrollen har vi ju varit inne på också. När Aslani absolut såg till att det var Seger som gick fram först på podiet. VM, Australien, Nya Zeeland 2023 för att ta emot bronsmedaljerna. Trots att hon inte hade spelat den matchen. Det säger mycket. Vi har pratat mycket om hennes otroliga förmåga på planen och som ledare. Men hon har ju också verkligen varit först i det här att det ska bli så mycket bättre för damfotbollen på så många plan, så många nivåer. Hur mycket kan man säga om det egentligen? Kan man förstå hur mycket det betyder? Ja, men kanske främst det man vill lyfta där är att hon har ju varit otroligt modig. Hela tiden stått upp för det. Alltså det är en sak att göra på plan eller i omklädningsrummet, men hon har som lagkapten och den här ledaregenskapen och hennes både självförtroende, energi och allt det hon har med sig har hon ju drivit fotbollen framåt hela tiden. Hon har aldrig backat om det var jobbiga frågor. Hon har stått upp där. Hur ont den har gjort och fått ta smällar också på grund av det. Men det är klart att hon får ju ännu mer det här förtroendet och känslorna och att hon på riktigt alltid orkar stå upp både för laget, för hon själv och för fotbollen. Jag minns när hon fick diamantbollen, då sa hon ju att jag har ju alltid tillfälligt i akt ungefär då. Att också prata om viktiga saker och lyfta viktiga saker. Mäktigt här också att Serbien stannar kvar ute på planen. Man ser hur de hyllar henne. Det är stort. Ett lag som har precis förlorat i en playoff ändå står kvar, verkligen hyllar, ser att det lyser i ögonen på serbiska spelarna. Så att härliga bilder. Men just vid det tillfället minns jag då med Diamant och sa, här ska jag faktiskt bara stå som fotbollsspelaren Caroline Seger och njuta av det. Då får vi se vad hon kommer att göra framåt. Det är ju många som efterlyser att hon naturligtvis måste tas tillvara inom svensk fotboll på något sätt och gärna på högt plan såklart. Men i paus, då öppnade hon för artisteri. Sångare var väldigt, väldigt tydlig där, ja. Men det är det som är underbart. Det är ju en sida när man känner väl som också är så här fantastiskt. Att det både kan vara känslosamt och att man vågar ta det på djupet. Men den här glimten och den här glädjen som också finns samtidigt är ju underbar. Hon sa att ni kanske vill gå hem, men det verkar inte så. Inte laget i alla fall. Ja, mycket att ta med sig härifrån förstås. Ja, det är klart hon är så uppskattad. Man ser det här också, alla yngre spelare som har hunnit spela med henne, hur mycket hon har delat med sig och det betyder karriären och bara få spela med henne. Så extremt intelligent spelare som såklart många har haft möjlighet att lära sig av och spela bredvid. Flera av de yngre spelarna som då kanske inte spelade så länge men var med en bit här då när Caroline Seger fortfarande var kvar. De har ju sagt här i veckan när vi har pratat med dem att alltid har hon tagit in oss. Hon satte sig gärna längst bak i bussen och pratade med oss. Och nu så ska vi få höra Caroline Seger igen.
Caroline, när du och jag gjorde en liknande intervju så var det efter EM 2022 blev det då, var 2021. Då var det mycket känslor, nu är det mycket känslor. Hur mycket av liksom, avslutet har hunnit landa genom de här 2 åren? Egentligen ingenting. Det är väl först efter detta som man kan slå ihop boken och känna att allting är över. Men det har varit väldigt omtumlande känslomässigt för det har hänt så mycket på kort tid nu här framöver. Så jag tror att det kommer att få ta sin tid innan jag liksom någonstans stänger detta kapitlet. Det faktum att du tog dig tillbaka från hela den här hälskadan och allting. Jag tror det är många som håller med mig när jag säger att vi hade hoppats på att du skulle fortsätta. Du var i ditt livsform kändes det som. Känns det som att du har avslutat på toppen då? Ja, men det får jag ändå säga. Det blev ju en slags revansch för mig också, liksom, med tanke på hur de 2 åren egentligen såg ut och att jag fick lov att avsluta detta året med att ta ett SM-guld med Rosengård och få njuta och spela fotboll utan att ha skadekänningar. Så de sa att man ska sluta på topp. Det är svårt att sluta när allting är på topp, men det var dags och jag kunde inte fått ett bättre avslut. Vi har ju sett dig genom åren stå lite på barrikaderna och kräva mer av egentligen alla i din omgivning. Att göra mer för att damfotbollen ska få fortsätta växa, ska ha möjligheten att fortsätta växa. Hur nöjd är du över jobbet du har gjort? Nej, men jag tror inte, det handlar ju inte bara om mig själv utan vi är ju många och jag har ju känt en enorm stöttning av allihopa som har hjälpt mig när det har stormat som mest. Så att det har funnits en generation innan mig, vår generation har gjort sitt och nu är det upp till nästa generation. Och jag hoppas att de får det betydligt lättare än såklart min generation har haft det. Men vi är många som har gjort det och jag är så otroligt stolt och glad över alla människor som har liksom funnits där när det har blåst som mest. Hur lång tid behöver du ha på dig nu för att bestämma dig vad du ska göra framöver? Svårt att säga. Som sagt, jag har liksom inte riktigt hunnit att landa i något av detta. Och jag tror att det kommer gå i många vågor av känslor och det kommer att se olika ut för mig här framöver. Men jag försöker vara beredd på det mesta och att det är okej att känna och vara lite ledsen också. Men det får ta sin tid och jag har tid, det har jag. Och EM i sommar då? Det är ju nu klart att Sverige tar sig dit. Kommer du kunna titta utan att liksom gå igenom alla känslorna då också? Nej, antagligen inte. Jag har ju som tur är vänner också som har slutat tidigare än mig som har erfarenheter av det som jag kommer att ta hjälp av och rådfråga. Men det är klart att första mästerskapet kommer alltid bli tufft. Men jag kommer vara på plats och stötta för som sagt, jag älskar detta landslaget och de människorna som är här och har betytt allting för mig. Så jag är ett stort fan nu. Tack. Som jag var inne på precis före här, just det här med generationen, att hon har betytt så mycket för så många och varenda en säger hon har stått med öppna armar, den går första gången jag var med i landslaget och inte minst de yngre spelarna har ju sagt att hon har verkligen brytt sig enormt, kommer med massor med tips, satte sig med oss i bussen för att verkligen ska känna den här kärleken som hon ju beskriver själv till landslaget. Det måste betyda oerhört mycket och de säger att vi kommer alltid ta med det som hon har sagt och att de tänker på det hela tiden liksom. En riktig kapten med ett fantastiskt ledarskap. Underbart att höra och det är precis så man vill att en kapten ska vara såklart. Och klok spelare, klok människa som verkligen har tagit fighten för damfotbollen i Sverige. Så att man kan inget annat än beundra henne såklart. Hanna, du som har spelat då tillsammans med Caroline Seger och på väldigt, väldigt hög nivå. Vi sa det i början av sändningen, men nu har det gått så länge. Du kommer upprepa vad du absolut är hennes främsta egenskap. Det svåra är väl för att det är många egenskaper. Alltså, redan när hon kom in 2005 och var så ung så märkte man att hon hade det här ledarskapet. Jag tycker också, vi var inne på det här lite mer självförtroende.
att så här, våga säga saker, att det är klart vi går för ett guld eller jag ska bli bäst, eller som själv kändes ganska avlägset, och att våga göra det. Hon har ju vågat stått upp för mycket och har tagit med sig det där in i landslaget och driver det. Sen har hon ju det här att utvecklas under alla år också. Hela tiden blivit bättre, brytt som alla i laget. Det är så mycket, och på planen, utanför det, och hon har ju alla de här delarna. Och sa ju nu då att hon kommer att vara på plats. Man får ju massa tankar i huvudet. EM i sommar. Publik eller? Ja. Vi får se.